Hej! Välkommen till webbsändningen för gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Alvik. Det går också bra att titta på det här programmet i efterhand och det kan du göra via YouTube eller via gemensam framtids hemsida. Skicka gärna in frågor under programmet och det gör du till e-postadressen live@gemensamframtid.se. Du kan också chatta med oss och det gör du direkt i livefönstret under sändningen. Jag som pratar här, jag heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för gemensam framtid. Jag är också kommunikations- och insamlingsansvarig på Svenska Baptistsamfundet. Ni kommer se mig varannan vecka här framöver. Och de andra veckorna kommer ni även i fortsättningen kunna se Lasse Svensson och Anders Marklund som kommer att berätta om sitt arbete och ge glimtar från arbetet med gemensam framtid. I dagens program så kommer vi att prata med PG Persson här som sitter med i regionutredningen. Vi kommer också att få en kort hälsning från fokusgruppen för Bibel och bön. Och så ska vi prata lite om nästa stopp på gemensam framtidsturné ute i Sverige. Men först så kommer en kort nyhet. Ytterligare en person har nominerats till kyrkoledare för gemensam framtid. Det är Christer Delander som är internationell missionssekreterare på Svenska Baptistsamfundet. Han är pastor och har tidigare arbetat som missionär i Kongo. Han har arbetat också på Baptistsamfundet sedan år 2000. Han vill att den nya kyrkan ska arbeta för befrielse på flera områden från förtryck och ohälsa och befrielse till relation med Kristus. Jag vill också säga att det är fortfarande möjligt att nominera ytterligare kandidater till kyrkoledarposterna eller posten. Församlingarna har tid fram till 15 november att komma in med flera namn. Och personerna de ska vara tillfrågade och de ska ju såklart vara villiga att ställa upp som kandidater. Det kommer också att ske en utfrågning den 9 december här på Ekumeniska centret av kyrkoledarkandidater. Så lägg det datumet på minnet. Men nu säger vi välkommen till PG Persson. Tack. Du är ledamot i kyrkostyrelsen för gemensam framtid. Och du ingår nu i den grupp som ska utreda regionerna i gemensam framtid. Jag vill bara kort säga att regionutredningen den handlar alltså om att titta på geografin. Vilka indelningar man ska göra. Och även hur ansvar och inflytande ska se ut. Missionskyrkan har i nuläget 7 distrikt och Baptistsamfundet har en indelning som är 12 distrikt. Och Metodistkyrkan har haft både distrikt och regioner. Men den organisationen är nu vilande i avvakten på vad GF ska göra då. Men PG, kan du i nuläget säga någonting om hur många regioner det kommer att bli i gemensam framtid? Det är inte så lätt. Vi sitter faktiskt idag och har ett möte hela förmiddagen och hela eftermiddagen och pratar ivrigt om detta. Så att gissningen nu att kanske någonstans mellan 0 och 21. Jag förstår. Eller? Jag kanske kan förtydliga mig. Alltså, regionerna måste ju ha en nytta och vi måste ifrågasätta också om det ska finnas eller inte. Även om det står i stadgarna klart att det ska finnas regioner så måste det ju försvaras och göra nytta. Så att... Just det. Kan du säga någonting om hur tankarna går? Hur pristående ska de här regionerna vara i kyrkan? Det är så, men om kyrkan ska regionindelas så bör det ju vara kyrkan som finns företräde i alla regionerna. Så att det är lite svårt att, för mig personligen är det lite svårt att tänka mig missionskyrkans så som missionskyrkan har idag rent talat. Där, så att säga, de lever ett eget liv och, med församlingarna som huvudmän. Så att, men som sagt, det var min spekulation. Just det. Men om vi tänker på hur tankarna går, är det några frågor som har varit särskilt svåra att lösa? Finns det några knäckfrågor i den här utredningen? Alltså, vi har ju begränsade resurser och en väldigt stor uppgift så att vi måste använda resurserna på ett effektivt sätt i kyrkan. Det är svårt. Ekonomin är absolut svår. Både därför att man får landstingsbidrag och det är pengar som är viktiga. Men de räcker inte heller så långt. Så hela kyrkan har ju ekonomin svår fråga. Och det är många andra också. Demokrati är ju en sån. Det är en jätteviktig hörnsten att det är bra för den demokratiska strukturen. Så. Och inflytandet.
Just det. Kan man se några för- och nackdelar med modellerna så att säga? Helt fristående jämfört med helt kopplade till kyrkan? För min egen del så är antingen om de är territoriella så är det kyrkan i landet. Om man skulle kunna tänka sig alla icke-territoriella med varsin uppgift och fristående. Så att det går två ytterligheter på något sätt. Och är det uppgiften som är styrande så är det ju lättare att sköta sin verksamhet om man tydligt vet vad man ska göra. Så att om du svarar på en fråga vet jag inte, men två ytterligheter. Och däremellan kan man röra sig på något sätt. Då kommer vi att hamna. Vi förstår att diskussionerna går högt i mötet idag. Precis, och innan denna månad är slut så ska en första rapport finnas. Så att det är bråttom. Just det, vi kanske ska vara tydliga med att säga när kommer det finnas någonting för församlingar att ta ställning till? Det är svårt att säga, men till kyrkostyrelsen i mitten av november så finns ett förslag att ta ställning till. Och sen så ska vi absolut se till att det finns tillgängligt också. Men hur, det är också en fråga som vi ska prata om. Men tillgänglighet, det är viktigt. Mm. Så bra, då tackar vi Peggy Persson. Och nu, jag har en fråga. Just det, det har kommit in frågan. Och då är frågan, hur går tankarna i regiongruppen kring den demokratiska organisationen kring regioner? Kommer det vara egna demokratiska strukturer eller inte? Och hur fungerar det? Ja, den frågan är inte avgjord, alltså om det är egna organisationsnummer eller inte. Det är två ytterligheter också så att säga. Den är inte avgjord, vi diskuterar. Så att jag kan inte säga mer. Mer fråga? Kommer sen. Bra, då kommer det ett litet kort reklaminslag. Tack så mycket för det. Ja, då är vi alltså utanför Ekumeniska centret och vi står här på Alviks torgs parkering. Och med mig har jag två stycken personer som arbetar för ett av fokusområdena, nämligen Bibel och bön. Och vad heter du? Thomas Hammar heter jag. Trevligt att ha dig med här. Du, ni vill ju gärna ha in material. Precis. Paulus säger ju så här att när ni kommer tillsammans har var och en något att bidra med. Och vi tror ju att det finns väldigt mycket erfarenheter, goda exempel, idéer ute i alla våra församlingar om hur vi kan förnyas när det gäller Bibel och bön. Och vi vill uppmana alla att bidra på detta sättet. Va? Skicka in era idéer och era erfarenheter så vi kan inspirera varandra. Och det lättaste då är kanske via mejlen då, kanske? Ja, precis. Och ni kan gå in på hemsidan och på de här fokusområdena. Och där kommer också ligga en blankett som man kan fylla i också om detta. Jättebra. Och det här ska ju så småningom, ja, bland annat det här, ni ska leda fram till ett projekt som ni sjösätter till fastan, vad förstår? Ja, just de här tipsen och idéerna kommer vi använda på annat sätt. Men vi gör ett fastematerial också där vi tillsammans i församlingarna kan be och läsa Bibeln ihop. Men att vi också kan göra det som individer. Och bönor och blad ska ni hålla utkik efter. För då vet ni att det här materialet är på gång. Andliga övningar, en för varje vecka har vi tänkt, lite reflektioner just för att tillsammans kunna fördjupas under fastetiden med dess djupa allvar men också utmaningar i nuet och i vardagen, det hoppas vi på mycket. Bönor och blad, och det är alltså, är det en bok eller ett... Ja, det är ett litet häfte som man ska kunna ha med sig i fickan eller i väskan när man ger sig iväg, så man kan ha det med sig under den här perioden helt enkelt. Och det beställer man? Man beställer det via hemsidan framförallt, tror jag. Vi är inte riktigt så långt framme än, men man kan beställa till församlingarna som individer också. Men håll utkik efter det. Bönor och blad. Tusen tack. Tack så mycket. Jag fick träffa er här ute och så fick ni också se hur det ser ut här utanpå där man ska hitta in när man är här och hälsar på. Så är det den porten där, nummer 18 här på Alviks torg som man ska gå in och så två trappor upp. Och dit går vi så att säga med teknikens hjälp tillbaka nu till dig, Susanna. Tack så bra. Vi tackar för det. Sista ni såg i bild där var Ulla-Marie Gunner, alltså från fokusgruppen Bibel och bön. Och nu har jag med mig Lasse Svensson här, ja. Som jobbar som processledare och i kyrkoledning för gemensam framtid. Mm. Du är ett välkänt ansikte för den här publiken. Men... Ja, det känns ovant att stå på den här sidan bordet. Du är också en av dem som reser runt för att möta församlingar och samtala i gemensam framtid. Ja.
Och jag tänkte helt enkelt fråga dig, vilken är nästa stopp på turnén här nu? Ja, det är ju faktiskt så att vi har kommit till hälften redan. Så det ramlar på rätt så fort. Och så det gäller ju verkligen att man kommer på de här samlingarna. Så då kan man sikta in sig på onsdag 26. Och då kan man komma till Strängnäs. Och torsdag 27, då får man välja om man åker till Älvsjö eller om man åker till Göteborg. Så det är Stockholm och Göteborg där som gäller. Sen finns allt det här på hemsidan, så jag ska inte rabbla fler fram igenom, tänkte jag. Men de här två dagarna då, 26 och 27 nästa vecka. Just det. Man kan säga att turnén har kommit till Mellansverige och ja, Västkusten. Det kan man säga. Jag tänkte att det blandar och ger lite geografiskt. Men den åker över hela landet samtidigt på något sätt. Men det är 21 stopp totalt. Mm. Men om man nu vill komma på den här samlingen, finns det något sätt att förbereda sig innan? Vad kommer ni att prata om? Ja, alltså först är det lite inledning där någon från kyrkoledningen säger lite grann. Just nu så jobbar vi med de här frågorna och så här ser organisationen ser ut och de här personerna finns där. Sen får vi höra någon från de här fokusgrupperna då, som ungefär som vi hörde Ulla och Thomas alldeles nyss att ta den. Och sen så delar man upp sig då och får man välja ett av tre spår. Och det kan vara bra att man tänker på vilket spår vill jag välja. Det kan vara att man vill till exempel träffa PG eller någon annan från regionutredningsgruppen. Och då väljer man det spåret. Det kan vara att man vill vara med och arbeta kring de strategiska inriktningar och prioriteringar som kyrkan måste göra. Och då väljer man det spåret som heter strategiska inriktningar. Eller så väljer man spåret där man arbetar med ekumenia och hur ekumenia ska se ut år 2022. Det är ett tredje spår. Så det är tre spår man väljer på. Och det kan man ju fundera på redan innan. Absolut. Mm. Det är bra. Tack för det så länge. Och den här sändningen börjar lida mot sitt slut. Vi återkommer alltså tisdagen den 25 oktober klockan 14. Och därefter så är tanken att vi ska finnas här varje tisdag fram till jul. Och vi avslutar som vanligt med en bön. Varsågod, Lasse. Vi ber tillsammans. Vi tackar dig Gud att du finns med oss just nu. Var vi än finns och när vi än tittar på detta så sker undret att du alltid är med oss. Och vi ber att du ska fortsätta att välsigna oss var och en. Att du ska vara med oss och ge oss precis just nu det vi bäst behöver utav dig själv. Tack Gud att du fortsätter att hålla din hand över, kring och runt den här processen. Och vi ber att du och din heliga ande ska leda varje steg vi tar. Vi ber i ditt eget namn.